Mer rejält på Wall Street igår och Stockholm ser ut att öppna något runt nollan. Vi får se lite hur det vänder sig. Och en del styrelserockader och lite ombudssituationer. God morgon och välkommen till Börsfrukost. God morgon, det är fredag den 27 mars i kalendern och med mig så sitter Axel Dillner ifrån Handelsbanken Fonder. Du förvaltar ju microcap-segmentet. Ja, Hur har starten på året varit? ja otroligt tuff och volatil start för de allra minsta bolagen på börsen. Men som sagt, det är varannan dag börs. Jag vet inte riktigt om det är hur agerar man i detta? Sitter du still i båten med de här kraftiga rörelserna? Det är 30% upp ner från dag till dag. Ja, den här veckan så måste man nog säga att Trumps nyckfullhet och oförutsägbarhet nådde nya nivåer. Men 81 svenska och nordiska småbolag. Jag tycker att man behöver fokusera på fundamenta och lyfta blicken och se vad bolagen ändå levererar fundamentalt. Och det var ju lite, Trump sköt ju på sin deadline här för han hotar ju bomba iranska energianläggningar. Och sen, det här har ju inte gett samma lättnad på oljepriset. Vi ser fortfarande att oljepriset ändå står sig ganska bra. Är det här en signal, skulle du tro ändå, att man inte tror att det kommer bli ett snabbt slut på konflikten? Jag investerar i det här mellanläget att kommer Trump reagera på svaga marknader och backa ur det här kriget, eller kommer iranierna bita sig fast och få in amerikanerna i en längre konflikt? Mm. Och sen hade vi ju en vinstvarning från Yubico. De vinstvarnade precis innan stängning igår och bolaget gick ut med en prognos för Q1 där man sa att siffrorna hade läckt ut. Och det här är ju inte jättebra kanske om man är ett säkerhetsbolag så som Yubico är. Aktien var ju ner drygt 30% och det här var då ett nytt all time low. Är det här någonting som du tittar på? Tittar du på Yubico? Ja, tyvärr är detta fina svenska teknikbolag som har drabbats av en perfekt storm där kundernas investeringsvilja är låg samtidigt som man ställer om sin affärsmodell och det tvingar fram detta sparprogram som man lanserar idag. Ja, precis. Och dels besparingsprogram och sen så svag orderingång. Det var ju rejält ner, rörelseresultatet också ordentligt ner. Finns det en ljusning? Jag menar, nettokassan är ändå stark. Ja, och förhoppningsvis så är det här temporära, en försiktighet i marknaden. De har stora offentliga kunder, bland annat i USA, där det har varit nedstängning i den offentliga sektorn och så vidare. Och det borde ju vara övergående faktorer. Vi har ju förgäves även sökt bolaget för en kommentar. Och sen så vet vi att vi har ju även en intervju på sajt med Bures Patrik Tigersköld. Och det var ju trots allt Bure som tog Yubico till börsen. Och sen har vi dessutom haft stora rörelser igår i Boliden som kraftigt rasade, får man väl ändå säga, nästan 20% ner. Det var sämsta dagen på 25 år. Och sen kan vi även notera att insiderförsäljningarna fortsätter i kursrusande Sivers. Och nu har ju även affärsområdeschefen sålt aktier i uppgången. Och vi har rapporterat om det här under veckan. Och sen har vi även noterat en del styrelserockader i styrelserummen helt enkelt, där bland annat SKFs tidigare vd Tom Johnstone avbytt omval till Investors styrelse och Pfizers tidigare forskningschef som egentligen då skulle till Novos styrelse och tackade nej, istället då föreslås att ta plats i Sobis styrelse. Hur ser du på ägarstyrning, Axel? Ja, men vi på Handelsbanken som en stor och ansvarstagande ägare på börsen så är ägarstyrningen otroligt viktig, och vi tycker ju att svenska och nordiska bolag har ju en edge globalt med en väl fungerande styrelseapparat och att det sker förändringar i styrelsen är en naturlig del i det. Finns det något specifikt bolag som du tänker på som har en extra bra styrelse? Som du gillar lite extra? Bra fråga. Jag tycker att det var intressant nu med Lars Wingefors som går in i Storytels styrelse och går in som tredje största ägare. Är Storytel ett bolag som ni äger? Det äger flera av mina kollegor i banken. Men inte i microcap? Inte i microcap-fonden. Okay.
Ja, vi ska kika till börsen här alldeles strax. Den håller på att öppna. Så vi ser Essity som faktiskt delar ut ner 3,5% just nu. Astra upp 2,5%. Där har de ju ett bolag, eller de har nått sina mål i fas 3-studien med Tozorakimab inom då en pulmonär sjukdom, så lungsjukdom får man väl säga. Och sen Yubico rekylerar 7%. Där var det ju som sagt kraftigt ner igår. JM upp 4,4 nästan. SEB ser ju uppsida om 160% i bolaget. Och det här gör de då om bolaget då når sitt rörelsemarginalmål och genom enkel matematik. Tycker du att det är rimligt att ha 160% uppsida på JM här? Är det något du kikar på? Ja, men det är klart, som bostadsutvecklare så har det varit några otroligt tuffa år. Skulle man få med sig bättre aktivitet i marknaden och man kommer igång med byggstarter som sen leder till försäljningar, så kommer den här aktien fungera. Det gäller ju bara att marknaden är med dem. Och sen har vi även Securitas upp 0,7. Där höjer Pareto rekommendationen till köp och de ser fortsatt marginalexpansion då och organisk tillväxt som drivare. Och Billerud upp 2,5 och det är också då Pareto som höjer till köp. Momentum är inte längre negativt för första gången sedan mitten på 2024. Sen har vi Electrolux lite ner. Där är Goldman Sachs som inleder bevakning med behåll. Så de verkar inte se någon större uppsida. Det är väl några procents uppsida bara. Och Sobi där höjer Nordea target till 500 från 440. Och sen Novo Nordisk ner 2,3. De hade stämma igår. Delar ut idag. Veckoförskrivningarna är avtagande när man tittar på den orala tillväxttakten för Wegovy, det här viktminskningstabletterna. Och det här är då enligt Symphony Health Solutions. Och jag tycker ju, vet inte riktigt, vad tycker du om de här Symphony när de pratar, eller när man nämner från Symphony? De bevakar liksom vissa försäljningsstatistik, men de tittar ju inte på bolagets egna kanaler, till exempel direktförsäljning. Är det någonting som du kikar på? Jag tycker alltid att tredjepartskällor är värdefullt. Det är väldigt värdefullt att verifiera det bolagen säger om sina kanaler. Och sen har vi haft schweiziska läkemedelsbolaget Novartis som förvärvar amerikanska bioteknikbolaget Accelergy för $2 miljarder. Och bolaget är då i tidig fas men anses komplettera Novartis befintliga allergiportfölj. Och apropå uppköp så har vi även med oss Gabriel Mellqvist som modererat en M&A-konferens i London. God morgon Gabriel! God morgon Kelly, kul att vara med. Hur var stämningen igår kväll? Ja, men den var mer positiv än vad man kanske kan tro. Förra året summerade vi ändå en uppgång på 5% i företagsaffärer och fusioner i Norden. Även det här året inledde starkt. Nu är det ju något slags pausläge, vänta och se. Men det finns en stor pipeline, det finns mycket på gång där ute. Och min känsla i rummet igår här i London var att man har vant sig lite grann vid att det kommer knasiga besked ifrån Donald Trump och Vita huset. Och man är ganska tolerant. Sen är ju den stora frågan om den här gången är annorlunda. Jag var på samma konferens för ett år sedan efter Liberation Day. Då var vi oroliga men det gick ganska bra. Nu skulle 2026 bli året då ketchupen verkligen åkte ur flaskan. Det har satts på paus och det finns en betydande nervositet och avvaktande där ute. Eller? Så nervositeten och avvaktande, är det som de deltagande bolagen i stort sett förmedlade, eller? Ja, det är svårt. Det är ju ett gäng optimister eftersom det är mycket rådgivare på plats på de här konferenserna. Det är banker, det är advokatfirmor och även ett par förvärvande bolag. Vi hade till exempel Anticimex ABB på plats, liksom Assa Abloy. Många tror nog att den här typen av bolag som inte är riskkapitalägda eller inte ska göra en snabb affär på börsen utan behöver strukturella och smarta tilläggsköp kan bli den drivande faktorn framöver. Just nu är private equity, alltså riskkapitalet, lite stukat. Kanske så bidrar det till att industriella aktörer får kliva fram istället. Och EQTs vd Per Franzén, han var ju bland annat huvudtalare. Vad sa han? Ja, hela sektorn, riskkapitalsektorn har det ju väldigt tufft. Inte minst kopplat till private credit-oron och de många mjukvarubolagen som finns i riskkapitalisternas portföljer. Trots det så lät just
EQTs vd väldigt framåtlutad. Han pratade om zombiebolag, alltså riskkapitalportföljer som inte gick att avverka. Det finns för många dåliga riskkapitalister där ute. Men jag tror att EQT kommer bli vinnaren som kan konsolidera, köpa svagare aktörer och helt enkelt gå utstärkt ur den kris eller det problematiska läge som ändå dominerar riskkapitaluniverset just nu. Tack Gabriel. Ja, zombiebolag, jag vet inte, vad säger du om det här Axel? Ja, zombiebolag, men det sker ju någonting intressant när värderingarna på börsen kommer ner. Vi har sett nu i inledningen på året att med ett svagt sentiment och värderingar som är låga så har det faktiskt kommit en del bud på nordiska börser. Både ERP-systemsutvecklaren Lemonsoft i Finland och Zalaris i Norge. Och även Måseval tror jag att du har noterat att Ja, finns en viss ägarförändring där ägarna vill eller har lyft att de kan tänka sig att sälja av. ja, det kom en nyhet igår om att Måseval, lax- och sjömatsodlaren, där ägarfamiljen som äger idag cirka 70% har kontaktat finansiella rådgivare med att få in idéer på hur vi bäst ska förvalta bolaget framåt. Hur lönsamma är de? Ja, det här är ett lönsamt bolag, ett fint gammalt laxbolag. Är det ett innehav i fonden? Absolut. Och apropå Zalaris som du nämnde, vad är det som har hänt där? Ja, Zalaris då som utvecklar lönesystem som företag använder för att betala ut löner. Där gick riskkapitalbolaget Norvestor in och la ut ett uppköpsbud på bolaget. Och det ser inte ut att vilja gå igenom helt fullt ut. Det kommer fortsätta vara noterat, tolkar jag det som, eller? Ja, det stämmer. Så att de fick inte upp tillräckligt mycket för att kunna tvångsinlösa resterande aktier, eller? Ja. Och hur ser du på den sortens situation när det blir så? För jag menar, när det fortsätter att vara noterat, kommer ni släppa era aktier till exempel om ni äger? Ja, det får man nog ta från situation till situation. I Zalaris äger vi inga aktier, men kommer det ett bud på en nivå som man tycker känns som en rimlig värdering, då kan man ju vara beredd att sälja. Och apropå finska då, Lemonsoft som du nämnde också. Vad har hänt i Lemonsoft? Ja, det var deras storägare Right Ventures som ägde bolaget och det var faktiskt budplikts framtvingat så de gick över sin gräns och då var de tvungna att lämna ett bud. Och rimliga nivåer tycker du, eller hur ser du på nivån där? Ja, det var lite snålt måste jag medge. Vi äger aktier och får se hur processen går framåt. Om vi ser på andra potentiella budkandidater, finns det någonting sektormässigt som du skulle vilja lyfta där du tror att det är mer värdefullt att titta idag? Ja, men vi har ju 2 sektorer på börsen där det har varit väldigt svagt sentiment och värderingar har kommit ner ordentligt. Och det första är självklart mjukvarubolagen som globalt har handlat ner en 35-40% sen i mitten på hösten. Och här finns det ju starka affärsmodeller och bra kassaflöden och det är ju självklart att riskkapitalbolagen kan hitta russinen ur kakan och plocka ur de bolagen som ser starka ut. Det har varit mycket kring just mjukvarubolagen, just hotet från AI och jag vet Lime, Karnov till exempel, de har ju varit lite i ropet för det här. Är det något du vill kommentera på det? Ja, det är en otroligt svår fråga. Jag tycker man ska med sig att bevisbördan ligger på de här bolagen. Den här stora, lite diffusa AI-hotet som just nu de försöker argumentera mot. Det är en knivig sits bolagen sitter i. Och om vi tar till en annan sektor, hälsovård. Ja. Så vad finns det där som skulle kunna ske M&A-mässigt? Ja, men det är en sektor som det generellt ofta sker uppköp. Forskningsbolag som kommer fram med en ny lösning som sugs upp av de globala jättarna. Så där är absolut, finns det flera kandidater i Sverige som skulle kunna finnas på listan över uppköp. Jag är ju nästan lite nyfiken att fråga vilka kandidater, men jag kommer
inte göra det, utan jag håller det som en cliffhanger, så får du vara med i Börslunch någon gång och prata det. Fram till dess så tack så mycket Axel för dina spaningar, och tack till dig som tittat. Fredag som sagt, vi får se om det blir risk-off idag. Börsen just nu ner 0,5. I vanlig ordning så tackar vi för oss. Börslunch tillbaka 11:45 och vi är tillbaka på måndag 8:55. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.